Söndagen den 25 september har jag fått följa med en grupp norska ungdomar på väg ut till Utøya, 2 månader och 3 dagar efter den stora massakern. Ungdomarna är mellan 14 och 18 år gamla och går på en skola som ligger ett par kilometer från Utøya. När vi närmar oss ön syns tydligt det stora vita huset där de första 2 personerna blev skjutna, Monica Bøsøy och Trond Berntsen. Det första jag lägger märke till är ett släp nere vid stranden som är fullt av läskeflaskor. En del av flaskorna är nästan helt fulla och vittnar om den där dagen för 2 månader sedan då allt bara blev kaos på ön och alla flydde i panik. Jag har hela tiden undrat över hur så många kunde mista livet på grund av en enda man. Jag har hela tiden föreställt mig att det måste ha gått att gömma sig någonstans. Men väl ute på ön ändras hela min uppfattning. Det är inte mer än 30 meter från stranden till det vita huset. Och från stranden upp till den stora möteslokalen är det inte mer än cirka 100 meter eller 1 minut att gå om man går snabbt. Runt den stora byggnaden finns det fortfarande kvar korv- och våffelstånd. Och på anslagstavlorna sitter programmet för veckan uppe. Där och där. Men det här? Ja. Jag husker på Sømsen så det gick klippa volleyball. Ja, det gjorde vi. Jag sa att vi gick klippa Jens Stoltenberg. När jag ser tältplatsen som ligger helt intill möteslokalen är den mycket mindre än vad jag föreställt mig och även möteslokalen upplevs som ganska liten för nästan 600 personer. Vi går vidare och går genom skogen. Det är ingen tät skog och de flesta träden är höga tallar som är svårklättrade och som är glesa mellan grenarna. På vägen passerar vi skolestua där närmare 50 personer gömde sig, men dit gärningsmannen aldrig kom in eftersom han var rädd för att bli övermannad om han skulle gå genom en dörr. Det tar inte lång tid innan vi kommer till den västra sidan av ön som är på andra sidan av den lilla hamnen. Här är det branta sluttningar och på de flesta ställen är det här helt omöjligt att hoppa ner i vattnet från den lilla stig vi går på utan att riskera livet. Det är här jag för första gången inser att det inte är konstigt att Anders Breivik lyckades med det han gjorde. Med gles skog utan gömställen, branta stränder och en liten ö blir det svårt att komma undan. En ö som vi går runt på mindre än 15 minuter och som jag hade kunnat springa runt på 5 minuter. När jag då tänker på att det fanns nästan 600 personer på ön och att det tog över en timme innan gärningsmannen blev gripen, förstår jag att det var så många som miste livet. Vi är nu framme vid det lilla pumphuset som ligger helt vid vattnet. Hit var det lättare att ta sig, men här lyckades Anders Breivik kort tid innan han blev gripen med att döda ett 20-tal ungdomar vid de branta bergsväggarna. Vi passerar den nordöstra stranden och ser platsen där många blev skjutna bara 600 meter från fastlandet. Många försökte här hoppa ut i vattnet och simma i säkerhet, men han alltså inte innan Breivik kom dit. När jag har gått runt hela ön och till och med sett tydliga fysiska spår av vad som skett, som krossade fönster och kulhål, är det ändå svårt att förstå det hela, att det verkligen har hänt. De fysiska spåren på ön av vad som hänt kommer efterhand att försvinna. Men berättelser och minnen hos de många som var där och som miste någon nära vän kommer inte att försvinna lika fort.